3243 eller 3247, en cylinderformad konservburk av plåt rymmer 1000 kubikcentimeter. Så har vi volym är lika med 1000 kubikcentimeter. Och vi har bestäm höjden om radien är 4. Så radien är lika med 4 cm. Kan man noll större också. Så har vi, om vi har volym är lika med. Kanske jag kan rita den här. Ja, basen till kan rita. För de som har glömt även det här är C. Så den här är radien upphöjt till pi multiplicerar med höjden. Vi skulle leta efter höjden, så om vi multiplicerar eller dividerar båda led med r upphöjt till 2pi, så har vi bara löst h är lika med v dividerar med r upphöjt till 2pi. Mm. För att svara på den frågan i ANO då, bestäm höjden om radien är 4,0. Så har vi h är lika med 1000 dividerat med 4 upphöjt till 2pi. Och det här blir centimeter. Så har vi 1000 dividerat med 16. Ska kolla på min. 1000 dividerat med 16. Då har vi 62,5. Oj, förlåt. 62,5 dividerat med pi. Som är ungefär. Dividerat med pi. Som är ungefär 19,89 centimeter. Okej. Okay. Ska titta på b. Tar en annan penna. På b här. Bestäm materialåtgången om radien är 4,0 centimeter. Jag skulle visa här först. Materialåtgången är de två cirklarna där. Och om jag ska ta bort mantel då, så får jag en rektangel. Så det här är mantelarea. Jag ska leta efter. Och manteln, den här sidan, alltså min bas, är omkretsen till cirkel. Så alltså två radien multiplicerar med pi. Min höjd är hela tiden 1000. Dividerar med den här gången r upphöjt till 2pi, ser jag. Men den här gången har vi, i b har vi 1000. Dividerar med 16pi. Det var den som vi hade. Men jag skulle vilja, därför att i C, jag har läst, bestäm materialåtgången om radien är 6,0 cm. Så jag vill göra en allmän formel. Det här är C-nivå, så allmän formel är jättebra. Så om jag tittar på materialåtgången, så har vi två cirklar hela tiden och en rektangel. Arean på de cirklarna är 2 radien upphöjt till 2pi. Arean på den rektangel, kanske jag skriver C där. Rektangel säger jag där. Är basen är 2, är pi. Och höjden är 1000 dividerat med radien upphöjt till 2pi. Så om vi dividerar pi med pi, så det blir 1. Så har vi r, den blir 1 också. Och vi har bara r kvar där. Så egentligen, rektangel är 2000. Dividerat med r, är det den. Så materialåtgången, jag kallar just nu för y, materialåtgången. Jag skriver material.
åtgången. Är lika med i. Så i är lika med de två cirklarna. 2 r upphöjt till 2 pi. Adderar med 2000. Dividerar med r. Så för att svara på b-frågan då. Så har jag i är lika med 2 multiplicerar med radien är 4. Upphöjt till 2 pi. Adderar med 2000. Dividerar med 4. Så om vi räknar den med miniräknare. Får se att ni ser min miniräknare just nu. Så har jag 2. Nej. Vad blir det? 16 multiplicerar med 2. 32 pi. Adderar med 500. 2000 dividerar med 4 är 500. Nej. 500 bara, inte 5000. Då har vi 600. 53 kvadratcentimeter. Okej. Okay. Nu ska vi titta på C med annan penna här. C, lite starkare penna. Bestäm materialåtgången om radien är 6 cm. Och det är därför jag vill ha den här allmän. Därför nu, det spelar ingen roll vilken radie som helst som jag stoppar in i min funktion. Jag har en funktion redan. H har inget betydelse just nu. Det är bara radien som har betydelse. Man har hittat den här funktionen. Så har vi i när radien är lika med 6 större. Så har vi 2 multiplicerar med 6 och upphöjt till 2. Pi adderar med 2000 dividerar med 6. Då har vi i av 6. Då har vi 72. 72 pi. Där. Adderar med 2000. Dividerar med 6. Så har vi 559,53 kvadratcentimeter. Vad är din då? Bestäm radie och höjd så att materialåtgången blir så liten som möjligt. Ska vi titta? Jag ska bara fixa lite här. Jag fixade lite bara så att det får plats för ny. Så vi ska titta på din serien, bestäm radie och höjd. Och då har vi i är lika med den här fortfarande. Så har vi 2 r upphöjt till 2 pi. Adderar med 2000. Dividerar med r. Så om jag tar eller den här är lika med i är lika med 2 r upphöjt till 2 pi. Adderar med 2000. R upphöjt till negativ 1 egentligen där. Om jag i prim nu har jag 4 r p. Den här. Det är 4. Jag har fortfarande p som konstant. Så det subtraherar med 2000. Dividerar med r upphöjt till 2. Det är min i prim. Okej. Okay. Så om jag sätter in den i 0. Så 4 r p. Så tar jag med 2000 dividerar med r upphöjt till 2 är lika med 0. Så att jag får extrempunkt. Så har jag 0 båda led med r upphöjt till 2. Så har jag 4 r upphöjt till 3 p är lika med n. Så tar jag med 2000 är lika med 0. Adderar vi båda led med 2000 så får vi 4 r upphöjt till 3 pi är lika med 2000. Dividerar med 4 pi. 4 pi. Så har vi r upphöjt till 3 är lika med 500. Dividerar med pi. Tar vi tredje ruten ur till båda.
Kredar sarvit är elikamän. Sarvit trejeruten ur. Där. 500 dividera med 10. Så får jag ungefär en radie 5,42. Men de har bara komma 0 där. Nej, 5,4 bara. Därför de har skrivit 6,0 och 4,0. Så 5,4 centimeter. Så vad blir det höjden då? Om vi använder här. Så har vi höjden. Vi förutser att det här är det minsta. Att materialutgången blir så liten som möjligt. Så, ja. Ni kan testa själva. Men här är 5,4 nu. För höjden måste vara 1000. Dividerat med 5,4. P. Så har vi. Jag använder den. 1000. Jag ska visa min fortfarande. Min. Ja. Så hoppas jag att det går. Jag gör så. Så har vi 1000. Dividerat med. 5,4. Jag behövde. Så har jag ungefär 59. Höjden är ungefär 59 centimeter. Och jag vill inte lämna den här utan att testa. Så jag skulle skriva en gång till den här. Men jag tar en ny sida. Okej, jag har skrivit de som är viktigast här. I är lika med 2 r upphöjt till 2. Plus 2000 dividerar med r och i prim är 4r upphöjt till 2. Subtraherar med 2000r upphöjt till 2. Och sen värde på r, då det är exakt värde jag tog. Vi får se om det var sant. Det var sant. I prim, det var sant. Okej. Okay. Vi ska testa om det här är det minsta. Okej. Okay. Därför jag vill inte lämna på det sättet att jag ska inte testa så. R. Och sen har vi i prim. Och sen har vi i. Om det är minsta materialutgången. Då har vi ruten ur. Nej, tredje ruten ur. Förlåt, det var fel. Tredje ruten ur 500 p. Okej. Okay. Och det här är 0. Då har vi före den. Det är ungefär så vi. Vad sa vi? Ungefär 5,4, så om vi tar 3 då, om vi tar 3 ser vi, så i prim 3, så har vi 12p, dividerat med 2000, dividerat med 9, subtraherar med, förlåt, jag är så slarvig med dessa alla termer. Ska vi titta. 12p subtraherar med 2000 dividerar med 9 så fick vi minus, så har vi mindre än 0, så, och om vi provar i prim 6 istället då, mer än 5,4, så har vi 24 p subtraherar med 2000 dividerar med 36. Om jag räknar det där så har vi 24 p subtraherar med 2000 dividerat med 36. Så får vi positiv där, större än 0. Så jag skulle säga så här. Så vi har sett att det här är mini. Så det här är vår. För att få det minsta materialutgången. Och det radie är det.
tredjeroten ur 500 dividerat med pi. Och höjden kan man lösa däremot därefter. Så har vi 1000 dividerat med tredjeroten ur 500 dividerat med pi. Multiplicera med pi. Det här är i kvadrat. Okej? Okay? Så om vi räknar den. Jag tar lite här nära. Så har vi 1000. Dividerat med 500. Dividerat med pi. Upphöjt till 2/3. 2 dividerat med 3. Skriver här istället pi här nu. Före. Shift. Så det ska vara 10,8. Ungefär. Cirka 10,8. Centimeter. Här är också centimeter.